I årets säsong av Stjärnorna på slottet blir stämningen stundtals riktigt dålig runt stjärnornas bord. Efter att Claire Wickholm först kallat Morgan Alling för självgod och sedan klagat på att Stefan Sauk tar för mycket plats och är långrandig eskalerade situationen så till den grad att Stefan Sauk stormade ut från den avslutande middagen. Du reser upp och lämnar bordet vid ett tillfälle. Du blev lite sur på Claire. Ja, det var lite mer, det var lite för mycket avbryta, inte lyssna färdigt, inte låta folk prata, så att säga, som jag irriterades på. För det hade ju pågått en hel vecka då, så var man ju, det var liksom sista dagen, man var helt slut faktiskt, ärligt talat, så att jag pallade inte. Det var lite konflikter och konfrontationer vid bordet och du kallade dig själv, du sa själv att du hade tagit rollen som någon polis, tror jag du uttryckte det som. Kan du berätta om det? Ja, men det är väl inte så konstigt, fem starka personer, att man börjar bråka någonstans. Men det blev lite killar mot tjejer. Och som det är i överallt faktiskt. Att tjejer tar inte lika stor plats som killar. Jag tycker att killarna bredde ut sig väldigt. Och jag hade inte trott att man skulle göra någon slags PR-program om sig själv. Jag är ju skitledsen över att säga att det var jag som var den som blev ansatt utav framförallt då Claire. Och det ser man ju. Och det såg ju ni också, så jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är klart man blir ledsen. Men jag är jäkligt glad över att jag är 47 idag. För att jag har liksom lärt mig att jag tillåter inte de där översittarna att trycka ner mig, utan jag bara okej, tack, då vet jag. Då vet jag vad du tycker, så då går vi vidare. För att annars hade man blivit knäckt och hoppat av, så. Men det, ja, jag vet inte. Vi såg ju det, hon anklagade dig bland annat för att vara självgod när du berättade om din karriär, och så hon tyckte att du bara nämnde dem hur bra det har gått med allt från tippen och uppåt. Mm. Det var ju i ett sammanhang där jag berättade om att just att jag kom ju från gatan, barnhemmet, och liksom för mig var det ju en resa. För andra människor att göra barnprogram, det var ju liksom bara, det ska du inte göra, du ska stå på Dramaten. Men för mig var det ju så här, för mig var det ju som att allting var guld, som jag upplevde att det var så. Men det jag inte fick berätta klart, det var ju att karriären gick ju så här, men jag själv mådde ju åt helskotta dåligt. Stjärnorna på slottet har premiär på annan dagen. Först ut är Claire Wickholm och efter henne följer i tur och ordning Morgan Alling, Amanda Ooms, Stefan Sauk och Marika Lagercrantz.